Då ska vi göra en superpuppa. Gul bakkropp, svart framkropp. Binder den på en krok som heter Tiemco 102Y. Superpuppan imiterar en nattsländerpuppa. Den ska ligga i ytfilmen. Och en man som heter Lennart Bergqvist som kom på det här mönstret när han var fiskare i Norge på 80-talet. Rena heter älven han fiskar vid. Fäster bindtråden. Lindar ner till krokböjen. Där fäster jag in hacklet. Jag använder ett brunt tupphackel. Det går att använda ljusa och till och med svarta hackor. Fäster in det så att det pekar 90 grader utifrån kroken. Stammen som är kvar, den viker jag och lindar in mot kroken så sitter det stenhårt. Så dubbar på lite dubbing. Jag kommer använda gul dubbing till bakkroppen. Det är alltid bäst att dubba på lite i taget så att man får en jämn och fin dubbing på tråden. Lägg ner lite tid på och lägg på dubbingen så blir slutresultatet mycket bättre. Förhoppningsvis. Så, nu känner jag mig nöjd. Kommer jag linda bakåt först. Tills jag kommer till hacklet. Ett varv bakom det. Och sen lindar jag framåt. Sen fram den sista tredjedelen. Jag har mörkare. Jag väljer svart dubbing nu. Så. Sen lindar jag hacklet. Fäster det. Whip finish. Oj. Sen är det bara att klippa tråden och hacklet på undersidan och ovansidan.
superpeppad han är. Mycket bra fluga. Allround-fluga. Fångar alltid fisk.